Välkommen till Mörrumsån, ett fiskevatten med anor och traditioner. Här har vattnet forsat fram i århundraden genom den gröna dalgången. Här har laxen och havsöringen vandrat upp genom forsar, fall och strömmar. Och här har människan på olika sätt försökt att fånga dessa eftertraktade skönheter. En gång var det behovet av mat som drev oss ut på fiskafänge, medan idag är det något helt annat som gör att vi söker oss ner till ån. Det finns de som gästar Mörrum för att fiska, och så finns det de som lever helt kring fisket här. Vi kommer att följa livet längs ån under en hel säsong, och vi kommer att få möta båda grupperna av fiskare. Att vara Mörrumsfiskare idag är något som är svårt att förklara i ord och bild. Det handlar om en känsla som av utomstående kan uppfattas som besatthet, medan det egentligen handlar om en djup relation till Mörrumsån, som närmast är att likna vid kärlek. Låt oss ta del av dessa känslor och kanske till och med bli lite förälskade. Vintern i Mörrum kan vara kall, och i år har kung Bore haft ån i ett hårt grepp med snö och is. När våren kommer och premiären närmar sig så kommer diskussionerna igång. Kommer isen att vara borta så att det går att fiska? Kommer väder och vattenstånd att vara bra för ett lyckat fiske? Och framförallt, kommer jag få en premiärfisk idag? Premiärfisket i Mörrum är något alldeles speciellt. Nu har våren kommit på riktigt för Mörrumsfiskarna, och förväntningarna är stora. Stränderna kantas av både fiskare och lokalbefolkning. Press, radio och tv finns givetvis på plats, och det är spänning i luften när startskottet går utanför Laxens hus. Nu är säsongen äntligen igång, och alla väntar med spänning på att den första fisken ska landas. Det är feststämning, och vid invägningen följer man intresserat fångsterna. Vad sa du? Vi satte 65. Satt ni 65? Nej, 64. 64, det är 2,44 på den. Också en blank. Övervintrad lax och havsöring är de fiskarter man fiskar efter just nu, och efter en trög start blir fisken allt aktivare under dagen.
Kvällen kommer och ännu en premiärdag i Mörrum kan läggas till handlingarna. Men premiärfisket är ännu inte över, utan de flesta fortsätter ytterligare några dagar och hela första veckan är det premiärstämning längs ån. Vårfisket fortsätter under resten av april och trots ett stort antal fångade laxar är det havsöringen man har kommit hit för. Ovanför Kungsforsen finns det gott om övervintrad havsöring som är stridbar och i god kondition. Dessa finns även i de nedre podlerna, men här har du även chansen till vårens verkliga utmaning. På den sista sträckan mot havet kan du komma i kontakt med blänkarna, de nystigna öringarna som kommer på ett kort besök, och detta fiske brukar vara som bäst under den senare delen av april. Många av blänkarna är mindre fiskar i enkilosklassen, men det finns större, och dessa knallblanka krutpaket är en belöning som heter duga. De blanka öringarna har inte kommit för lekens skull, utan denna korta vandring upp i ån sker av orsaker som vi inte känner till. Teorierna är många, men kanske är det så att även öringarna har fått vårkänslor och därför gjort denna nöjestripp upp i ån. Laxfisket i Mörrumsån har gamla traditioner. Och här vid Kungsforsen fanns en boplats redan för över 3000 år sedan. I juli 1908 kom två engelsmän till Mörrum och fiskade en hel månad utan resultat. Några år senare kom det nya engelsmän till Mörrum och då togs de första laxarna på fluga. Sen dröjde det ända till 1939 innan man återupptog försöken med fiske med spinn och fluga. På morgonen den 16 april 1941 väntade 15 ivriga fiskare vid ån, och 07.00 sköts det historiska första startskottet som blev starten till det organiserade sportfisket i Mörrumsån. Genom årens lopp har många sportfiskare sökt sig hit till Mörrum. Det har varit allt från kungligheter och fiskeprofiler till vanliga entusiaster, och alla har de haft samma mål: att fånga en av Mörrums stora laxar eller öringar. Under april kommer även vårfloden igång på allvar, och för att komma åt de bästa fiskeplatserna krävs det ibland rejäl vadning. Just nu går det 55 kubikmeter, och känner man inte till botten ordentligt så ska man ta det mycket försiktigt. En rejäl vadarstav är bra att ha som stöd i de hårda strömmarna. Sista veckan i april har kommit, och nu har den vanliga fiskeiven utbytts mot något annat. Alla pratar om vattenmängden och vattentemperaturen, och om någon tror sig ha sett den. Det alla går och väntar på är att årets första majlax ska fångas. I år har det varit en lång och kall vinter, så att det känns som det är lite för tidigt ännu. Men man kan ju alltid hoppas. Ibland kan de första laxarna komma tidigt, och det vill man ju inte missa. Flugfiskarna går i väntans tider, och de flesta fiskar lite mindre och pratar lite mer just nu. Det finns ändå chans att fånga någon av de sista backande havsöringarna som just nu återvänder till havet. Och de kan vara i förvånansvärt god kondition.
Det är öring. Övervintrad havsöring. Ganska bra kondition. Den får simma tillbaka. Nu ska vi inte leka med den. Det är två fiskar som skänker på fluga. Mitt i södra Sverige börjar denna livfulla å sin ringlande färd mot havet. Mörrumsån är 183 kilometer lång och mynnar ut i Östersjön vid Pukavik. Vi följer laxen och öringen på dess väg upp till lekområdena. I Östersjön har laxen gjort långa färder på sin jakt efter föda medan öringarna håller sig i närområdet. Efter några år i havet är det nu dags att återvända till lekområdena i ån, där de själva kläcktes och tillbringade sina första år. Här i Pukaviksbukten samlas fisken för att invänta rätt vattentemperatur. När förhållandena är helt rätt börjar de sin vandring upp i ån. I den nedersta delen flyter vattnet långsamt, men överst i pol 16 passerar man några större stenar och klippor. Här finns de första fiskeplatserna. Sedan kommer de första riktiga forsarna vid pol 10-12 och här stannar en del fisk till en stund, speciellt under våren. Nu kommer ett parti med växlande strömhastighet, men vid pol 4 möts fisken av lugnare vatten igen fram till pol 1 och Kungsforsen. Här är en säker viloplats för fisken och de flesta nystigna våröringarna går inte längre upp i ån. Laxen och höstöringen däremot har långt kvar på sin vandring. I pol 17, ovanför Kungsforsen, kanske de vilar en stund innan färden går vidare. Nu möts man av en ringlande å med såväl forsar som lugnare partier. Här finns det många fina fiskeplatser och en underbar natur trots att vi är mitt i samhället. Efter ett längre forsparti vid pol 32 i Rosendala så kommer man in i Vittskövleområdet. Här blir naturen vildare och Mörrumsån bjuder här på såväl bra fiskeplatser som naturupplevelser. Vid Svängsta får fisken ta sig upp längs den första fisktrappan och strax efter Svängsta så kommer man in i Knaggalidområdet. I Hemsjö, 25 kilometer från havet, var det tidigare stopp för fisken.
Men två nya fiskvägar förbi dammarna har öppnat upp nya områden för såväl fiske som reproduktion. Nu kommer man till Härnäs och möts av en smalare åfåra och en vildare natur. Här finns det sista fiskeområdet innan vandringen får sitt slut vid kraftverket i Fridafors. Nu har maj månad kommit och det är nu de kommer, de stora och blanka laxarna, och vältrar sina silverskimrande kroppar i åns poler. Det är dessa gigantiska laxar som lockar, men även möjligheten att få sitt namn ingraverat i vandringspriset Majlaxen. Varje år är det en lycklig fiskare som blir odödlig genom att fånga maj månads största flugfångande lax. När budskapet om den första laxen sprids längs ån fylls stränderna av hoppfulla fiskare som är beredda att fiska alla dygnets tillåtna timmar. Tillgången på lax har skiftat mellan åren, men förhoppningarna är alltid lika stora. Notdragningen som sker på Mörrums nationaldag den 11 maj är en attraktion, och invånarna går man ur huset för att vara med om detta. I år är det ovanligt högt vattenstånd och de få laxarna som kommit upp i ån klarar sig undan. Den är stor. Kom ut här. Schaffen ni das? Das klingt hier irgendwo hin. Ulf. Jetzt, komm. Er soll ruhig sein. Ich darf ihn nicht mehr. Hast du ihn ruhig? Oh, schwierig. Fertig. Danke dir. Ja! Oh, ich werd verrückt. Ich werd verrückt. Yes, das alles hat sich. En lyckad fångst, och kanske var det fruns medskickade maskot som var skillnaden.
Mörrumsån har en unik stam av storvuxen lax och i maj kommer de största av dessa upp i ån. De har under sin uppväxttid i Östersjön under 3-5 år vuxit till imponerande storlek. Dessa tidigt stigande majlaxars motsvarighet i Skottland är springern, som dock är storleksmässigt mycket mindre än mörrumslaxen. Majlaxfisket blev riktigt populärt först efter att vandringspriset Majlaxen instiftades. Mikael Fredin var en av initiativtagarna. Ja, i Mörrum började jag fiska som tonåring i sent 70-tal. Det dröjde inte lång stund innan jag träffade en lika galen laxfiskare från Göteborg, Leo Postonen. Leo och jag blev nära vänner och vi fiskade mycket tillsammans, och särskilt i Mörrum. Många veckor, 4, 5 och 6 veckor varje år. Vi brann lika mycket för det här med laxfisket och lika mycket för det här med den tidigt stigande stora laxen. Och Leo, han var ju en mästare just att ta de här tidiga laxarna. Jag fick kämpa betydligt mer för de här fiskarna än vad han gjorde. Han hittade en bakom varje sten, verkar det som ett. Nåväl, under den här tiden så fanns det då priser vid Mörrum, och framförallt för flugfiskaren så var det Rolf Wilhelmssons vandringspris. Och ofta var det så att den största fisken som togs var en färgad höstlax, på samma sätt som när jag en gång fick priset. Leo och jag tyckte att nej, det som borde premieras, det var ju den nystigna fisken tidigt på året. Och vi gick till Kurt Johansson som var chef för fiskeriförvaltningen och la fram förslaget om att instifta ett nytt pris. Och Kurt tyckte det här var en utmärkt idé. Eftersom Leo var konstnär och skulptör så fick han göra symbolerna i form av en laxstjärt som vajade i strömmen. Och nu är det så här, laxfiskare åldras ju inte. Men jag kan konstatera att det är 16 år sedan. Det är ju ganska många år sedan det här, första gången det här priset delades ut. Och det är roligt då att se att det är många av Mörrums verkliga profiler som har fått priset. Många av de skickligaste laxfiskarna som verkligen lägger ner massor med tid på jakten på den tidigt stigande stora laxen. Egentligen kanske man inte ska tävla i laxfiske eller premiera priser på det här sättet. Men är det någonting som ska premieras så är det ju den stora laxen som kommer tidigt på året. Den bästa fighten och den finaste fisken. Ove Andreasson är en av de erfarna lokala fiskarna och han har lyckats med bedriften att fånga årets majlax 2 gånger. Det var den 21 maj 2001. Årets första riktigt stora laxsteg gick här i Mörrumsån, och jag fiskade pool 15 och krokade den här fisken, och efter en ganska dramatisk fight bland stenar, det tog väl ungefär 20-25 minuter, så landade vi den. En fantastiskt vacker fisk. 17,88 kilo och 118 centimeter lång. Och det skulle visa sig att den räckte till årets största majlax 2001. Det ska sägas att det inte är lätt att fånga en majlax i Mörrum. Det är många som försöker, men det är få förunnat att få en. En normal dag fångas det ett par fiskar och det går åtskilliga fiskare och fisketimmar på dessa. Fast kanske är det just det som är tjusningen. Denna ultimata utmaning att få sitt livs drömfisk lockar fiskare från hela Europa till Mörrumsån.
Chansen att få fisk är inte så stor, men vetskapen om att om det hugger så är möjligheterna stora att det är en fisk på över 10 kilo. Det är en viktig motivationshöjande faktor. Sedan kan det plötsligt vara väldigt lätt också. När allt stämmer och man är på rätt plats vid rätt tid kan man få flera. Trots att majlaxfisket ibland verkar väldigt chansartat så kan man se ett mönster i det hela. Många av fiskarna fångas av fiskare med lång erfarenhet som dessutom lägger ner mycket tid på sitt fiske. Kombinationen av kunskap och ihärdighet betalar sig i det långa loppet. Den verkar inte så där jättefisk. Det gör den inte, va? Det är ingen jättefisk. Men den är inte så lite. Ulf, hjälper du mig? Hjälper du mig? Vad vill du ha, Patrik? Mörrum lever upp under fiskesäsongen. Årligen besöker cirka 12 till 13 000 fiskare ån och hit kommer även många långväga gäster för att pröva lyckan. Fisket här är verkligen internationellt. Med så många gäster finns det också ett stort utbud av service i bygden. Boende finns i olika former, allt från camping och privata rumsuthyrningar till hotellboende på Hotell Valhalla, som ända sedan urpremiären 1941 varit sportfiskarnas samlingspunkt. När det gäller maten så finns det en mängd restauranger. Man kan kliva upp från pool 1 och rulla ned vadarbyxorna och så gå direkt in från fisket för en snabb lunch. Eller kanske vill man sitta på terrassen ovanför pool 17 och kolla in hur fisket går. Behöver man komplettera sin fiskeutrustning eller kanske få lite fisketips så finns det flera redskapsbutiker som har ett specialanpassat sortiment för mörrumsfisket. Att sportfisket har en central roll i livet i Mörrum ser man på alla skyltar som har koppling till fisket på ett eller annat sätt. Med så långa traditioner kring sportfisket efter lax har givetvis också många storfångster registrerats. Mörrumsån har alltid varit känd för sina storlaxar och genom åren har många sportfiskare landat sin drömfisk.
När det drillas fisk i någon av poolerna i närheten av Laxens hus så innebär det ofta att det samlas en stor publik både i form av andra fiskare men också av nyfikna turister som intresserat betraktar kampen. Drag det var igen. Ja, det är starka. Ja. Det är bra att du tar den här. Jag kan så du tar in den bland bocken där. Jag tar den. Han tar den där. Förr var huggkroken det vanligaste redskapet att landa fisk med. Men många av dagens fiskare tycker att det är synd att använda den på en så underbart vacker fisk som laxen är. En av flera inbitna flugfiskare som flyttat från andra länder till Mörrum för fiskets skull är Markus Zimmer från Tyskland. Satsningen har gett resultat och han har fått sitt namn inristat i majlaxstatuetten. Det var den 17 maj 2002, klockan 8 på kvällen. Det kom ganska mycket fisk här på pool 1 över nacken. Och framförallt var det en jättestor fisk som har ställt sig vid den sten. Det var tre fiskare och jag som fiskade på den här fisken i ungefär kan vi säga 2 timmar. Och klockan 8 fiskade jag en runda till och den nappade den. Fisken nappade på en små svart fluga och strax därefter började fighten som tog ungefär en timme. Fisken rasade ner där vid stenkanten och var ungefär 20 sekunder efter det redan i pool 2. Jag var tvungen att föra fisken mitt i ån över alla sten. Fisken hoppade flera gånger och jag landade fisken i pool 2 och fisken vägde 20,62 kilo. Här på verandan till sin gård strax utanför Mörrum visar Markus oss en mycket fin avgjutning av sin drömfisk. Men som den passionerade mörrumsfiskare han är så drömmer han om ännu fler storlaxar.
Ja, så ska den se ut. Hög precis till höger om den innersta stenen där ute. Fick ett bra drag på linan och precis kom han upp och tog. Efter femte rundan. Och fjärde dagen. Men det spelar ingen roll vad den väger. Bara det är silverblankt och fräscht. Helt underbart. Fruktansvärt underbart. En av de yngre fiskarna som ofta ses vid Mörrumsåns pooler är Jakob Törnqvist från Kalmar. Han är bara 17 år men har redan fiskat här i 5 säsonger. Laxfiske är det bästa Jakob vet och hans största lax hittills är på 11 kilo. Men han drömmer om att en gång fånga en silverblank lax på över 20 kilo och gärna då i någon av sina favoritpooler, 12:an eller 4:an. Chansen till stor lax och alla trevliga människor är det som lockar Jakob till Mörrumsån. Och fast det ofta går lång tid mellan de fångade fiskarna här så tycker han att alla fiskedagar är väl värda sin tid, även om han har tvivlat några gånger. Tältet delar Jakob med ett par fiskekompisar. Delar av ån ligger inom naturreservatet och strandskyddsbestämmelserna tillåter inte camping. Därför finns det 2 iordningställda lägerplatser vid ån och här kan man ställa upp sin husvagn eller sitt tält. Det är ingen riktig camping utan lägerplatser med enklare service, men närheten till fiskeplatserna gör detta till ett attraktivt alternativ. En del fiskeplatser är mycket bra vid högt vatten, men när laxen väl har tagit flugan så kan det bli problem och man måste veta hur man ska agera. Det är helt omöjligt att landa en större fisk här, men med hjälp av vajern så kan man göra en spektakulär vadning in till Whiskey Island med det spända spöet i ett stadigt grepp. Av tradition har man hovat lax och havsöring i Kungsforsen sedan urminnes tider. Och dagens hovning görs för att få avelsfisk till odlingen för stödutsättning av smolt. Kungsforsen har flera bra hovställen och hålorna kan hålla många fiskar. Anders personbästa är 11 fiskar samtidigt i hoven efter ett enda drag. Den här öringen är för liten för att kunna användas till avel. En liten havsöring. Lite för liten. Då får vi släppa tillbaka igen. Den 4 oktober 1993 fångade Anders en jätteöring på 18,36 kilo i hoven.
Fisken, som var en hanne, är världens största registrerade havsöring och finns att beskåda på utställningen i Laxens hus. Ibland kan man få för sig att Mörrumsån är alldeles överbefolkad av fiskare och ligger mitt i tättbebyggt område och då helt skulle sakna naturupplevelser. Men här bedrar skenet verkligen. Ån är en verklig livsåder som i sin naturliga sänka erbjuder en fristad för såväl djur som växter. Vi får inte glömma att vi människor är en av arterna som delar på ån och dess livgivande vatten med alla andra. Här finns fantastiska parkliknande skogsområden med stora bokträd och trots att många av polerna i den nedre delen av ån flyter rakt igenom samhället så hittar man på många ställen förvånansvärt avskilda fiskeplatser som kan bjuda på en fin närhet till naturen. När man sedan tar sig högre upp i Mörrumsåns system så möts man av en så annorlunda miljö med vildmarkskaraktär att man kan tro att man inte befinner sig vid samma vattendrag längre. Här kan man fiska helt ensam i ett mindre och intimare vatten än de nedre sträckorna och det i en storslagen omgivning. Det otroliga är att dessa fiskesträckor finns så nära de mer besökta områdena. En kort biltur från aktivitet och liv i Mörrums samhälle och man har landat mitt i stillheten och får en annorlunda fiskeupplevelse. Få är de lyckliga fiskare som har fångat en lax över 20 kilo. Men att ha landat två laxar över denna magiska gräns måste ses som ytterst sällsynt. Precis som Ove Andreasson har även Kent Håkansson fått två inteckningar i majlaxstatuetten. Det var den 10 maj år 2000 som jag kom ner här till pool 4 efter jobbet. Samtidigt kom min vän Lars ner och gentil som jag är så erbjöd jag honom att gå första rundan. Det tog inte lång stund för han drog på en väldigt stor lax. Det kändes ju roligt för mig som hade bjudit ut honom att gå före. Så att jag var ju minst lika lycklig som honom. Efter en stund kunde vi landa den här fisken som visade sig väga 17,6 kilo och var då så långt säsongens största. Lars försvann ganska snabbt med fisken mot invägningen och fotografering med mera. Jag stannade kvar, satt en stund och gick sedan ut på samma ställe som Lars hade fångat fisken. Och på exakt samma huggpunkt så tar det ännu en fisk då. Det här var också en stor fisk. Hur stor den var visste jag inte då utan den var ganska lugn inledningen av fighten. Men när jag fick in den på kort lina och satte press på den så förstod nog fisken allvaret i situationen och gjorde en rusning tvärs över ån som den avslutade med ett hopp. Det var nära att den landade på andra sidan. Efter det så rusade den vidare upp i pool 3. Det är en av de längre rusningarna jag varit med om i mitt liv. Och den var en bra bit upp mot gränsen till tvåan faktiskt innan den stannade. Där vände den och jag fick ner den igen. Hade den på en klumplängds avstånd ungefär där den försökte och fortsätta ner i kröken. Och det insåg jag ju att det är inte lämpligt att släppa ner den fisken här. I och med att vi har en fors och en bro nedanför som är svåra att passera med fisk på kroken. Så att jag fick stopp på fisken. Jag lurade den lite genom att leta på pressen. Och då vände den med huvudet mot strömmen och jag kunde leda upp den igen. Och så småningom landade den med hjälp av tre stycken tillskyndande medfiskare. När fisken kom upp på land så förstod jag hur stor den var. Jag såg att den var en väldigt lång lax. Som visade sig sedan vara 130 centimeter. Och den vägde 23,9 kilo. Det är min största lax hittills i mitt liv. Och även om jag inte riktigt har gett upp hoppet så är det väl tveksamt om jag någonsin får någon större. Kents lax är för övrigt den största majlaxen som fångats i Mörrumsån på 2000-talet hittills.
En annan av profilerna vid ån är Ulf Sill som är en riktig mörrumsfiskare. När man möter honom vid ån kan han verka helt uppfylld av fisket. Men det är ju inte så konstigt när hans år består av två delar. Nämligen fiskesäsong och så väntan på nästa fiskesäsong. När laxen kommer till Mörrum så tar han ut semester och då är det inget som kan komma emellan honom och fisket. Och de många nedlagda fisketimmarna ger alltid till slut resultat. Åh, det är så skönt. Man har väntat så länge. Hänger du med, Johan? Den är inte färdig än. Den är gräset. Oj, den är gräset. Ja. Den är fortfarande gräset. Nu har jag väntat så länge. Kan jag vänta 2 minuter till? Åh, vad gott! Åh, vad skönt! Tack så mycket! Åh, vad skönt! Nu är majlaxfisket över. Årets största den här säsongen fångades av dansken Jan Grunwald och vägde 15,9 kilo. I juni blir det lugnt vid ån. Sommarvärmen har kommit och många åker hem igen. Men det finns möjligheter till ett givande fiske även i juni och juli. Fisken har stannat vid sina permanenta ståndplatser och är svårflörtade. Men det kommer alltid upp en hel del smålax under sommarmånaderna. Dessutom kan ett sommarregn göra underverk och vid perioder med svalare dagar kan aktiviteten i ån öka och man kan ha ett riktigt bra fiske. Av all naturproducerad lax som finns i Östersjön kommer cirka 20% från Mörrumsån som trots sin ringa storlek i jämförelse med Norrlandsälvarna är oerhört viktig för hela laxtillgången i Östersjön. Enligt beräkningar över fångad mörrumslax så tar cirka 98% av yrkesfisket i havet och endast 2% av sportfisket i ån. Lax- och havsöringsfisket i Mörrumsån har under ett flertal år haft en negativ trend och nu satsar man på många olika sätt för att vända utvecklingen. Detta arbete sker i såväl stora mångmiljonsatsningar från företag och organisationer som i ideella föreningar med fiskare och mörrumsvänner som alla vill vara med om att förbättra fiskens möjligheter i detta unika fiskevatten. En av de större satsningarna har gjorts av ett kraftbolag i samarbete med Länsstyrelsen, Fiskeriverket och Naturvårdsverket
då man 2004 öppnade två fiskvägar förbi dammanläggningarna vid Hemsjö, som tidigare varit fiskens slutstation på sin lekvandring. Från att tidigare haft 25 km av ån tillgänglig för lek så ökade detta nu till 40 km. Mörrumsåns fiskevårdsförbund bevakar åns utveckling på många olika sätt. Vattenkvaliteten är mycket god och produktionen av lax och havsöringsmolt är hög. Övergången från sommarfisket till höstfisket sker när de första havsöringsstegen kommer. Det här sker i slutet av juli eller början av augusti, och dessa tidiga steg av riktigt stor havsöring är det inte många som känner till. Det är fortfarande sommarvärme och vattnet är varmt, så att det är en riktig utmaning att försöka fånga en av dessa första höstöringar. Längre fram i slutet av augusti och under september sjunker vattentemperaturen, och nu kommer höstfisket igång på allvar. Nu är nätterna mörkare, och för de flesta öringsfiskarna i Mörrum så är höstfisket liktydigt med kvälls- och nattfiske. Finns det något mer spännande än att kämpa med en öring i den mörka höstnatten? Merket. Hier mein Schatz. Ich wollte dir erstmal eingeben, unserer Dame. So. Tack. Auf ist der kleine Luke. Ach so. Skål på den nästa fisken. Auf dich. Auf den nächsten. Havsöringen i Mörrumsån är kort, kompakt och mycket storvuxen och erbjuder flugfiskaren ett unikt fiske. Det finns få fiskeplatser i hela världen som kan mäta sig med Mörrumsån när det gäller havsöringarnas storlek. Emån i Sverige och Rio Grande i södra Argentina är de enda platserna utöver Mörrum där man har goda chanser att komma i kontakt med fisk i viktklassen över 10 kilo. Havsöringens liv skiljer sig lite från laxens, då den håller sig nära mynningsområdet under större delen av uppväxttiden. Den kan ge sig ut på längre vandringar, men dessa sker alltid kustnära, och på detta sätt är öringen skyddad mot yrkesfisket med drivgarn i Östersjön. Lekvandringen påbörjas mycket senare än laxen, och öringarna är därför i bättre kondition när de återvänder till havet på våren. Under höstfisket är det inte säkert att det bara är öring som visar intresse för flugan.
De storlaxar som kommit upp i maj och som verkat försvunna under de varma sommarmånaderna har växt till liv igen i det nedkylda vattnet. Och kommer flugan tillräckligt nära så kan man även komma i kontakt med dessa. Ofta behöver man hjälp av fiskekamraten för att kunna landa sin fisk, och det här är viktigt, speciellt där det är branta stränder och mycket växtlighet. Även om det man får hjälp av är en erfaren laxfiskare som Ulf Sill, så är det inte alltid som det går som man tänkt sig. Utöver storlaxen brukar det finnas mängder av smålax i ån som kommit upp under sommaren. Men den här sommaren har varit mycket torr och varm, så att nästan all smålax blev kvar i havet. Dessa kan hoppa över ett år och vänta till nästa sommar med sin vandring upp i ån om förhållandena är allt för dåliga. Mjölksyra i armarna. Man är inte riktigt vanlig. Ja. Ja. Faktiskt. Först tror Ulf och Lars att det är en jätteöring som har tagit flugan. Men ju längre kampen drar ut på tiden så börjar man att tvivla. Och till slut så är det bara att inse att det är frågan om en stor laxhona. Inte ner för nacken. När fisken sätter fart ner i forsen så kan man tro att den är förlorad. Men med en snabb förflyttning och hårt arbete kan situationen räddas. Ta dem med hov. Och håll den. Eftersom Sveaskog behöver fisk till avelsarbetet i laxodlingen så ringer Ulf till Anders på fiskekontoret. En stor laxhona är värd sin vikt i guld, och Anders är snabbt på plats för att ta hand om fisken. Det blir några tusen rom här. Det görs i dagsläget inga utsättningar av lax i Mörrumsån, utan all reproduktion sker på naturlig väg. Däremot så levererar Sveaskog smolt till närliggande vattendrag. Den har jag tappat. Ja, men det är nog bra att den sitter där. Den är... Ja. En bra fisk då. Efter flera år med vikande fångstresultat är en del fiskare pessimistiska.
Ser man till statistiken över en lite längre period så är dessa svackor i fångsterna återkommande. Vi är väl medvetna om hoten i havet och denna medvetenhet har gjort att man i Mörrum på många olika sätt arbetar för att förbättra laxens och havsöringens villkor i havet och i ån. Mängden sportfiskare som besöker Mörrumsån har ökat genom åren och vi kan ta vårt ansvar genom att begränsa uttaget av den fisk som klarat sig upp i ån för att leka. Fortsätter vi med att på olika sätt arbeta för att stödja utvecklingen i Mörrumsån så finns alla möjligheter att bevara detta spännande och unika fiske till kommande generationer. De sista fiskarna har lämnat ån och tystnaden och stillheten sänker sig över dalgången. Men under ytan är det full aktivitet. Cirkeln är sluten och nästa generation av Mörrumsåns laxar och havsöringar blir till och kommer i framtiden att återvända till ån. Kanske för att möta nästa generation av flugfiskare.